Ja, då har vi en minut kvar på David Lundqvist i kök nummer tre. Sen länge tillbaka i Göteborg. Årets kock har ju inte varit här på ett tag. Så det är väldigt roligt att kunna vara tillbaka här i vår nybyggda Gothia Tower. Och det vi har sett hittills så kan man väl säga att den här lokalen har varit väldigt bra anpassad till den här typen av tävling. Så att när amfiteatern känns den. Ser ni bra där uppe, publiken? Ja. Ja, det är en fantastisk läktare. 800 personer får plats på denna läktardelen. Så har vi lite plats framför. Det står säkert lika många borta sittar där som har en närhet till, en tydlig närhet till juryn och ser maten på den här. Vi har tagit oss halvvägs igenom. Mer eller mindre. Vi har Davids kött. Den har gått där, servisen ställer fram den nu till honnörsbordet, ser jag. Och nästa fisk, det är då Daniel Müller. Som redan nu då givetvis håller på att förbereda sin mat. Daniel Müller har 9 minuter kvar. David Lundqvist, mat är på väg ut. Vi ser Mikael Björklund kommer här med tallriken. Han presenterar lammtallriken för fisk- och skaldjursjuryn så de också får ta del av nu fastnade tallriken där. Det har gjort några gånger. Vi har ju fått upp kocken innan tallriken. Har vi lyckats med? Se, nej, nu får vi den. Där kommer den. Så nu har vi tallriken och då väntar vi bara på David. Vi kan börja smygäta lite grann. Vi har ju, det är en rulle. Muslinen är lite nyfiken. Det är muslinen där kanske. Se vad vi har. Nej, David. Det är något annat här. Väldigt fint mörtlam. Väldigt smak. Såsen är väldigt mustig och fin. Väldigt bra konsistens på den också. Den ligger ju otroligt fint på tallriken. Så har vi alltså rillette. På rökt lammslag. Vi har en lammoxsky. Den var fantastisk. Syrad blomkål. Vi saknar vår lilla kock här. Jag kan tänka mig när man precis är färdig och har lämnat allt i köket så bara släpper man allting. Men vi vill gärna ha upp honom på scen. Välkommen upp. Man ser liksom hur... Det är ju ett len i alla fall. Det är ju alltid positivt. Välkommen upp. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack. Känns det bra? Ja, nu känns det bra. Mm. Har du legat i fas? Ja, innan skaldjuren var det lite illa, men till det här... Vad händer då? Jag hamnade lite i tidspress precis innan jag skulle sätta lägget. Så att jag började kanske 3 minuter för sent och då blev det lite pressat på slutet. Men du plockade in det? Ja, så man får ju vrida upp ett snäpp då. Ja, nej, det är ju viktigt. Det vet du med tiden. Och... Ja. Men du höll dig perfekt... inom de begränsningarna. Din fisk- och skaldjursanrättning var fantastisk. Härligt. Nu är vi då på lammet. Det här är rätten. Ja, precis. Ja, så det är ju... Svartkålen har du där, eller? Det här är savoykål, sotad med lammbacon. Och så ovanpå det så har du savoykål under och över. Och sen så har du den här tryffelägulan till. Då. Men är det någon styrka i den? I riletten så har du styrka. Det är rostad grön och svartpeppar som ligger kvar där. Intressant. Kombinationen är ju... Ja, just det, där kommer den lite så. Precis. Lite efter. Så för att den är ju glaserad med sesamolja, ostronsås, lite ox- och lammfond. Och sen så får man upp hettan och, så att det blir lite mer intressant att äta den sen när man glaserar den med rostad peppar. Lite vitlök, schalottenlök, kios. Blev rätten som du ville? Ja, i stora hela smakerna blev precis som jag ville. Mm. Sen så finns det ju alltid, man ska säga, finishen kan man alltid jobba på. Men så som det såg ut idag så är jag relativt nöjd. Det är ju så en matlagningstävling som denna att man har sina 5 timmar på sig. Och ja, sen, det är ju så. När det är slut så är det slut. Och ja. Hade man tävlat imorgon så hade det sett annorlunda ut på något. Kanske ja. Att man
Man får alltid kanske ta och kompromissa någonstans, små saker för att sätta tiden, och idag så satt ju faktiskt tiden. Ja, absolut, och vi tycker ju både då fisk- och salusrätten var jättetrevlig, och det här var fantastiskt gott, och du ser ju vilken jury du har framför dig. Ja, det... alla de sätter poäng samtidigt som metodjuryn jobbar med sitt, och man blir ju ödmjuk alltså. Det kommer bli tufft i toppen, men vi är jättenöjda med din mat och önskar dig lycka till. Tack ska du ha. Och du ska vara supernöjd, det var grymt jobbat. En applåd, slappna av nu och njut. Vi skickar ut dig till pressen. Ja. Där tar rygg. Ja. Så.